Jag följde en amerikansk filmfotograf och han hade en sån här jättestor axelkamera. Och sen hade han ju stativ med sig och sen hade han ljudutrustning när han skulle iväg och filma såklart. Och när jag följde honom just den här dagen, då var vi på ett konvent och det var mycket politiker som var där. Vi skulle sända live också, så han hade en väska med liveutrustning och så skulle vi ta och redigera allt på plats med. Så han hade en väska då med datorn. Så vi baxar in där och riggar upp allting. Och när vi står där redo sen när det glider upp en kille bredvid oss, och han hade lite mindre utrustning än vad vi hade. Och han kom ifrån den här lilla tidningen New York Times. Han hade en stor fördel jämfört med oss. För han kunde ju ta och filma, så kunde han ta och redigera och så kunde han ta och publicera med en och samma enhet. Jag heter Josefina och jag jobbar på ett företag som heter Modeskeppet. Och vi tar och skapar onlineutbildning inom design, foto och videoproduktion. Jag filmar och redigerar nästan varje dag och här har jag min professionella kamera. Men jag använder också min mobil väldigt mycket. Så ni som innan räckte upp handen om ni använder en professionell kamera eller mobil och så känner ni nu måste jag välja läger, så behöver ni inte det. För mobilen, den är fantastisk när du ska göra en kort produktion på kort tid. Det är då jag tar fram min mobil och tar och skapar med den. För då kan jag ta och filma och jag kan ta och redigera och jag kan ta och publicera direkt med en och samma enhet. Jag ska ta och visa en film som jag har producerat med mobilen och så ska jag förklara varför jag producerar just den här med mobilen. Visst har jag världens bästa jobb. Jag får göra det här på arbetstid. Men det här ska ju ta väldigt liten del av min arbetstid. Att göra filmer till sociala medier som ska få våra medlemmar att kunna liksom se lite. Ah, jag kan använda foto på det sättet också. Just det. Och det är så det är ofta för dig som kommunikatör också. Du ska göra massvis av olika saker och så ska du också ta och kunna använda dig av verktyget video när det lämpar sig som bäst. Och då är det lite olika, ibland har du mycket tid, då kan du göra en stor produktion och ibland har du lite tid och då kan du ta och filma med mobilen. Så det var då en av anledningarna till att jag valde att producera den här med mobilen var för att jag ska inte lägga mycket tid. Det här är ju det jag kanske skulle vilja kanske göra hela tiden, men jag vet inte om min chef har blivit fantastiskt glad. Jag ville ta och filma det här hemma också. För det är ju där jag har alla mina små pysselgrejer. Och istället för att baxa hem all utrustning som jag har på jobbet och hem till mig, ja, då hade jag ju redan allt jag behövde med mig. Jag hade min mobilkamera och ett litet mobilstativ. Det har jag i princip alltid med mig i väskan. Sen så ville jag gärna redigera ihop allting på en gång så att jag såg, behöver jag komplettera med något mer videomaterial eller funkar den här instruktionsfilmen? Förstår man och hänger man med? Så det är också en jättebra anledning tycker jag att använda mobilen, att jag direkt kan redigera ihop och se om jag fattas något videomaterial som jag behöver ta och komplettera med. Jag har en liknelse som jag älskar. Vi människor, vi består av 70% vatten. Så vi är ungefär som en gurka, fast med ångest. Och om du är en professionell filmare och så tar du upp mobilen, då kan man känna lite ångest. Man måste nästan förklara, liksom, ursäkta om man gör det lite slarvigt, kanske för att man har mobilen bara. Och har man inte filmat någon gång och slår över till videoläget, då känner man lite ångest också för att man tänker att det här mediet behärskar inte jag riktigt att göra video.
Så det jag ska göra nu under min tid och jag står här på scenen, det är att jag ska ge dig tips vad du ska tänka på innan du trycker på rekordknappen och efter att du tryckt på rekordknappen. Och sen kommer jag avsluta med en liten appbonanza kan man väl säga, med vilka appar jag arbetar med och som jag tar och rekommenderar. Det första, det här är ju ingenting som kommer vara så chockartat för dig, det är ju att jag tänker på såklart var ljuset kommer ifrån när jag tar och filmar. Är jag inomhus så använder jag nästan alltid då ett fönster så att jag placerar mig där jag vill filma så att fönsterljuset kommer på det som är viktigast i bild. Är det någon som jag intervjuar, då ser jag till att jag har ljuset i ryggen och att den kommer på den som blir intervjuad. Nästa sak när jag hittat då var någonstans i rummet jag vill ta och filma, det är ju om jag ska ta och filma då i vertikalt eller i horisontellt läge. Och det här beror ju lite på hur jag tänker mig att man ska titta på min film. Om jag tänker att man ska kolla på den här på mobilen, då ser du ju att den till vänster, den täcker inte så jättestor yta om man då konsumerar filmen då med sin telefon i stående läge. Medan däremot om jag har filmat det vertikalt, då täcker jag ju mer yta och använder liksom mer och mer yta för att pocka uppmärksamhet. Men ett populärt format är också det kvadratiska format som du säkert har sett väldigt mycket på sociala medier. Och då kan jag också få plats med en rubrik och lite text. Så om jag vet att det här ska konsumeras på mobilen bara, jag kanske då ska lägga upp det på Instagram som den filmen som du tidigare såg, då vill jag göra det i kvadratiskt format. För då ser man också lite av texten. Och då spelar det inte så stor roll om jag filmar i stående eller liggande. Medan däremot om jag ska ta och producera någonting som ska vara internt, där jag vet att nu mina kollegor de kommer titta på det här på sin skärm. Eller om jag ska producera någonting för en konferens där jag ska prata. Då tar jag och filmar med den i horisontellt läge. För då tar jag ju att utnyttja skärmen mycket bättre. Men jag kan också tänka på att jag har den här tekniska aspekten. YouTube vill fortfarande ha material som är filmat i horisontellt läge. Så ska jag lägga upp någonting på YouTube, då har jag kameran i horisontellt läge, alltså telefonen är. Sen är det vissa appar som inte riktigt fixar om jag har filmat i vertikalt läge. Så då får jag också se till att jag vet vad ska jag redigera det här sen. Och så vet jag lite hur jag ska ta och ha min telefon. Så en liten sån här som jag brukar tänka på, det är om jag ska lägga upp det på YouTube eller om det är internt. Ja, då gör det inget att den blir liten på en mobil och då kan jag ta och filma med den så att den är horisontell. Om man ska lägga upp det på Insta Stories på Instagram, då fyller man hela ytan, det är det som Instagram Stories vill ha. Och ska jag ta och lägga upp det på Facebook eller Instagram i flödet, då brukar jag välja att ha det kvadratiskt. Så det var den andra saken som jag tänkte på. Först var ljuset och sen så tänker jag då på vertikalt eller horisontellt. Tredje saken, det är ju såklart att jag komponerar mitt videoklipp. Tredjedelsregeln känner nog många av er till här. Och den använder man ju när man tar och fotograferar också och innebär att man har två vertikala linjer och två horisontella. Och när de här möts, det är så kallade powerpoints. Och det är dit som ögat gärna dras i bilden, så det är där jag vill lägga det som är viktigast i bild. Och vid en intervju, då är det självklart ansiktet på den som jag tar och intervjuar. Och då använder jag inte någon av de nedre powerpointsen utan någon av de övre, för jag är inte intresserad av vad som är ovanför huvudet på den som blir intervjuad. Jag är ju mer intresserad av kroppsspråket. Och då använder jag att jag lägger huvudet då, eller ansiktet, vid någon av de övre powerpointsen. Du har säkert sett kanske att du kan få det här rutnätet på din mobil när du fotograferar eller filmar. Så använd gärna det. Ta hjälp av det när du tar och komponerar. Det är de tre som jag tycker är de viktigaste sakerna när jag filmar med mobilen som jag tänker på innan jag trycker på rekord. Sen när jag trycker på rekord, då tänker jag på en annan sak. Hur många har ett videoklipp som ja, ungefär ser ut så här på sitt samvete? Det var några som hummade, det var till och med en som vågade räcka upp handen här nere.
Det är ju så man tänker ofta när man tar och filmar att det är det här som jag filmar, jag ska röra på mig, jag ska ta zooma och jag ska förflytta mig. Vad kul det här jämfört med att fotografera. Men man blir ju ofta väldigt snurrig och förvirrad när man tar och tittar på ett material som ser ut så här. Så jag sen när jag filmar har tryckt på rekordknappen, då försöker jag hålla kameran då så still som jag bara kan. Och som hjälpmedel så använder jag väldigt ofta ett stativ. Det här är mitt favoritstativ. Det är ett litet stativ som Scandinavian Foto inte har där ute. Men all annan utrustning har de faktiskt på sitt bord där ute. Det här är från Teknikmagasinet. Jag gillar det här just för att jag kan ställa det på någonting. Jag kan ta stöd genom att böja benen. Och jag kan till och med ta och vinkla till det så att jag kan nästan göra som en liten steadicam när jag tar och filmar med den. Det är mitt favoritstativ som jag använder jättemycket. Men om jag ska ta och filma en intervju som är lite längre, då gillar jag att ha ett större stativ. Här har jag dock gjort en väldigt rolig sak när jag har satt mitt lilla stativ på ett stort stativ. Nästan så det stativet börjar gråta kanske när man får ett 198 kronor stativ på sig. Men ett lite större stativ är väldigt skönt att ha när du ska ta och intervjua. Och då ställer du det bredvid stativet och så har du den som du intervjuar framför dig. Så att den som du intervjuar tittar mot kameran samtidigt som ni två har en dialog. Så stå nära kameran så får du intervjupersonen att den tittar mot tittaren när den tittar på dig. Det som är bra med mitt större är ju just då också att jag kan filma med kameran stående om jag vill ha material i det läget. Sen finns det ju steadicams också som man kan använda sig av. Jag har med en och jag såg att även Scandinavian Foto har med en. Den är också jätterolig att filma med. Och jag får ett material som inte alltid är så användbart. Just för att det är så kul för mig att filma. Och då får jag inte de här stabila videoklippen. Så använd den bara för att få stabila videoklipp. Så var lite tråkig när du har dem. Du kan ta lite roliga videoklipp för att det är kul. Men stå gärna stilla även med en steadicam så får du stabila videoklipp som du lättare kan ta och redigera i efterhand. Nu har du ett videoklipp. Ett bra videoklipp. Du har tänkt då på ljuset, du har tänkt på hur du komponerar, du har tänkt på om det ska vara liggande än ståendes och du har ett stabilt videoklipp. Och då kan du göra en instruktionsfilm. Det här var ju i princip bara ett videoklipp. Det hade ju funkat med bara det här då, hela tiden. Du kan ta och lägga till stillbilder till ett videoklipp. Så har du också en film som du kan ta och förmedla hur det var till exempel när en plats invigdes eller något annat tillfälle då du även har fotat. Och ett videoklipp kan du också ta och speedas upp så att det blir en timelapse som vi såg tidigare också. När kriminalvården hade varit på centralstationen. Ett videoklipp, det kan ju också vara en intervju. Så ett videoklipp kan ju absolut vara någonting som du kan ta och använda dig av. Men ofta så tycker jag att jag vill ha lite mer variation. Jag vill bjuda in tittaren till en plats. Och då gör jag samma sak. Jag har ett bra videoklipp, men sen ser jag till att få minst två till bra videoklipp. Där jag tänker på ljuset och där jag tänker på hur jag komponerar. Slottsruinen på Visingsö är rätt så tråkig om det bara hade varit ett videoklipp. Så därför tror jag att komplettera det med flera videoklipp. Introduktionen till intervjun med Sanna. Ja, där blev det också tre stycken videoklipp. Och nyckeln när du tar och filmar flera videoklipp, det är att du ser till att ha olika bildutsnitt. Helbild, halvbild, närbild. För på så sätt tar du och bjuder in tittaren till den platsen eller till den personen som du tar och filmar. Så när jag filmar, då ser det ut så här. Jag placerar mig någonstans, ser till att jag har ljuset i ryggen, trycker på rekord och så står jag stilla med min kamera. Jag brukar filma ungefär 10 sekunder. För då vet jag att jag får tillräckligt material till redigeringen. Sen trycker jag. Och så förflyttar jag mig. Tar ett annat bildutsnitt eller en annan vinkel. Eller det här som pratades om tidigare. Lite skit i förgrunden. Och så trycker jag på rekord. Väntar i 10 sekunder. Trycker av och så förflyttar jag mig. För att sen ta då ett tredje videoklipp. Så de här tre videoklippen de blev det här. Jag
Jag har valt Själ som en konstnär av... Som blev då en introduktion till den här intervjun med Sanna. Där hon ska ge ett boktips. Du kan ta och räkna hur många videoklipp det är i den här produktionen. Jag tycker att det är kul att spela fotboll för man får många kompisar. Tre videoklipp där också. Och du har en film med olika bildutsnitt. Videoklippen har jag pratat om, men video är ju ljud också. Och jag sa ju, stativ är en jättebra investering när du ska ta och börja filma med mobilen. Nästa sak är såklart en mikrofon. Jag använder en mygga till nästan allt ljud som jag tar och spelar in. Kan fungera som handmikrofon. Jag känner mig lite mesig när jag för den fram och tillbaka mellan mig och den som jag intervjuar. Men den funkar som det. Men allt som oftast använder jag den är såklart att jag placerar den på den som jag tar och intervjuar. Är jag ute så har jag ett litet puffskydd. Min kollega kallar det här för Barbasjön Embryo. Det är ett bra namn, så om någon frågar er, vad är Barbasjön Embryot, så vet ni, det är puffskyddet till mikrofonen. Och den här, den kan jag också använda som miljömikrofon. Så jag var nere vid Vättern vid Jönköping strand och så tog jag filmade först utan den här mikrofonen och sen pluggade jag in den. Så kan du få höra på skillnaden just hur mycket bättre ljudet blev när jag hade puffskyddet och myggan inkopplad. Lite mer behagligt och man hör ju vågorna nu. Man hör ju inte bara blåsten in i mikrofonen. Så köper du en mygga och vet att du ska filma ute, investera också i ett puffskydd då. Så samma tänk har jag alltså när jag filmar, innan jag trycker på rekord och sen när jag har tryckt på rekord. Oavsett vad det är för produktion jag gör så har jag det här i ryggmärgen varje gång. Så jag hoppas att du tar med det här så att du också har det här i ryggmärgen så du inte känner den här ångesten för när du ska ta och filma. Så, lite tips på appar som jag använder mig av när jag tar och filmar och redigerar. När jag filmar så använder jag dels den kameraappen som är i telefonen, men jag använder väldigt ofta en app som heter Filmic Pro just när jag tar och filmar. Med den så får jag manuella funktioner där jag kan ta och ställa in skärpan och jag kan ställa in exponering. Och jag kan också ta och ställa in ljudintaget, hur mycket ljud jag vill plocka in. Så exempelvis med den appen så kunde jag gå snyggt då från att jag hade fokus i förgrunden till att fokus kom i bakgrunden. Och det fick jag inte till alls så snyggt om jag hade filmat med kameraappen. Så Filmic Pro är en app som jag ser till att alla mina kollegor har köpt i sina telefoner som de kan ta och filma med. Sen när det kommer till att redigera, ni behöver inte fota än, det kommer liksom en, den kommer fyllas på den här sliden. Det här är två stycken gratisappar, Adobe Premiere Clip och iMovie. De här är jättebra att börja med, för det viktiga är ju att du kommer igång och hittar hur du kan använda video som att kommunicera med. Adobe Premiere Clip är så fantastiskt enkelt så när du kommer fråga mig, kan jag göra? Nej, kommer jag svara då. Det kan du inte. För den är så enkel att det inte finns de här extra funktionerna. Och det kan ju vara väldigt frustrerande, men det är ju det som är så bra med den. För då kan du göra korta produktioner på kort tid. Du sitter inte där och småpillar och ska flytta på en text och sen ska du korta ner lite grann och flytta runt lite mer. Utan där finns det så få funktioner så du kan flytta plats och du kan ta och korta ner videoklippen. Och sen kan du lägga till en musik och sen exportera ut. Och då har du gjort en superfort din produktion. Så även om den appen är superenkel så har jag den på min telefon och använder just den när jag ska göra korta produktioner på väldigt kort tid som ska vara enkla i sitt slag. Om jag vill ha en mer avancerad app. Ja, Premiere Clip finns i både Android och iOS. Om jag vill ha en lite mer avancerad app så finns den som heter KineMaster och den finns för både iOS och för Android också. Sen för iOS så finns det två till som jag gillar. De heter LumaFusion och Adobe Premiere Rush.
Och för Android finns det en som heter Power Director. Det här är mina favoritappar och jag använder dem vid lite olika tillfällen. Jag sa ju innan att jag tänker på lite vad de kan ta för format. Och så här ser den ut. Så de gratis apparna, de kan inte ta emot det här formatet. De kan göra det. Men då ligger den i ändå ett 16:9-format. Och då utnyttjar man ju inte hela ytan ändå. Sen så är det inte alla som kan hantera det kvadratiska formatet. Så då försvinner Power Director där också. Så här kan du fundera på då vilken app har jag och vad kan den hantera. Och den Filmic Pro, den appen som jag tar och filmar med. Vad som är bra med den är att jag kan filma kvadratiskt från början. Så då kan jag komponera snyggt i det kvadratiska formatet. Det är ju inte alltid som ljudet är så viktigt. Det kan ju vara att du ska lägga upp en film på sociala medier. Och då är det ju väldigt många som inte sätter igång ljudet. Men det är också för de som har hörselnedsättning som ska kunna ta del av materialet, eller hur? Så vi vill ju undertexta vårt material med. Det kan antingen vara då en kombination av att du vill både ha grafik och undertext som är denna. Nu har jag ju då inget ljud såklart, för det är så här det ofta ser ut när man tar och scrollar i Instagram-flödet. Eller så ska jag då bara ha grafik så att det kan se ut så här. Jag kör lite metaproduktioner här nu. Så verkligen trycker in det. Och de som kan hantera text på videoklipp, det är de som får ett litet T. Nu kan du fota av den här. Nu ska jag inte lägga till fler saker på den. Så som du ser, Adobe Premiere Clip, den har ju ingenting av de här extra funktionerna. Och då är det det som är så bra, för jag så snabbt kan ta och göra klart min produktion. Men om jag ska göra då lite mer avancerat, jag känner men det är värt den tiden. Ja, då skulle jag vara ett Keenmaster om jag och flera kollegor har blandade iOS eller då Android-telefoner. För det kan ju vara bra att man på samma enhet eller arbetsplats har samma app. För då kan man ju hjälpa varandra lite bättre. Så då kan den vara ett bra val att välja. Har alla iOS, ja, då kan man välja att köra på LumaFusion, att man köper in den till sin telefon. Eller så kan man välja Adobe Premiere Rush. Den kommer att komma till Android inom ett år, har Adobe lovat i alla fall. Men fördelen med Adobe Premiere Rush är att då kan du börja på mobilen och sen har den även en desktop-variant. Så sen kan man fortsätta att redigera på datorn om man vill. Just med att undertexta är ju lite pilligt i alla appar, även då möjligheten finns. Så där är det också. Har du tagit och gjort en lite längre produktion och filmat med mobilen, då är inte mobilen det bästa att sitta och redigera. Över till datorn och så undertextar du där istället. Jag hoppas nu att du inte bara får med dig det här med tekniken och vad det är för appar, utan att du kommer igång och filmar. Så jag hoppas att jag kommer se några här ute idag som kommer ta och göra en liten film, kanske att ni är här idag. Då tar ni och filmar 3 stycken videoklipp. Ni ser till att hålla kameran stilla. Ni kanske till och med lånar något stativ där från Scandinavian Photos monster där ute. Och med dina 3 olika videoklipp som är i olika bildutsnitt så kan du sen då snabbt ta och redigera ihop den här i gratisappen Premiere Clip. Och du behöver inte lägga ut den här i sociala medier. Du kan ju bara faktiskt ta och skicka den till en kollega och säga att du är här idag, eller ta och skicka den till en kompis och säga att du är här idag. Det är ett jättebra sätt att komma igång och producera med mobilen, är att producera mycket privat också. Så som vi pratade om innan, ta med grejerna hem och öva hemma så att du tycker att du känner det här verktyget och inte har den här ångesten. Stort lycka till i dina mobilproduktioner! Tack Josefina. Informationstungt och bra. Ja. Är det många som har lärt sig någonting nytt? Massa tips?
Härligt. Fast den var innan lunch. Ja. Det var bra. Det var inte drungande, ja. Men jag ser även många satt med sina mobil och filmar och fotar och sådär. Magnus, har vi fått någon fråga? Ja, många frågor på utrustning och sådär. Och det har gått igenom det mesta. Men det var en fråga om det går att lägga in någon logga och sådär i någon av de här apparna. Om det är någon som har stöd för det. Ja, de har... Jag går tillbaka här. Så. Alla utom Premiere Clip har möjlighet att man kan ha flera videospår över varandra. Så på så sätt kan man lägga in sin logga om man vill det. Vad bra. Tack så jättemycket för att du kom hit. Och vi får se nu vilken tjänst jag ska ge dig sen. Vi får återkomma till det.